Hej och välkomna tillbaka. Idag är det vecka 34 och vi ska börja läsa i fjärde Mosebok som heter Numbers på engelska. Och den här Torah-läsningen så den heter Bamidbar och kan översättas som i Vildmarken. Och det kommer handla om struktur och ordning. Och som sagt, den här boken heter Numbers. Eller numeri på svenska har jag till och med sett. Så det kommer innehålla en del uppräkning av folket och så vidare. Jag tänker att det kan ofta vara en bok som man hoppar över lite grann eller läser ganska ytligt, kan man säga så. För att det är mycket siffror och eller inte upprepning kanske, men mycket namn och sådär som man läser förbi. Men jag tror att det finns saker att lära sig i boken också. Så jag tycker det ska bli spännande att läsa tillsammans med er. Och jag tänker vi hoppar in. Första kapitlet, fjärde Mosebok. Now Yahweh spoke to Moses in the wilderness of Sinai, in the tabernacle of meeting, on the first day of the second month, in the second year after they had come out of the land of Egypt, saying, Take a census of all the congregations of the children of Israel by their families, by their fathers' houses, according to all the number of names, every male individuality, säger man så? Every male i alla fall. From 20 years old and above, all who are able to go to war in Israel. You and Aaron shall number them by their armies, and with you there shall be a man from every tribe, each one the head of his father's house. Så här ser vi strukturer som sätts upp och ledare för större grupper och så vidare. Och det var också för de skulle räkna de som var 20 år och äldre. De som är kapabla att kriga. These are the names of the men who shall stand with you from Reuben, Elisur the son of Shedur from Simeon, Shelumiel the son of Shurihadai from Judah, Nashon the son of Aminadab from Issachar, Nathaniel the son of Suar from Zebulon, Eliab the son of Helon, from the sons of Joseph, from Ephraim, Elishama the son of Amihud, from Manasseh, Gamaliel the son of Pedasur, from Benjamin, Abidan the son of Gideoni, from Dan, Aiser the son of Amishadai, from Asher, Pagiel the son of Okran, from Gad, Elisaph the son of Deuel, from Naphtali, Ahira the son of Enan. These were chosen from the congregations, leaders of their fathers' tribes, head of the divisions of Israel. Och jag tänker också när man läser alla namn här, man har ju
koppling, referens. Man får ju det, Jakob och sen sönerna, men sen blir de ju för många för att ha någon form av relation, ska man säga så. Man har inte läst om alla de här människorna, som sagt. Men de finns ändå med och nämns vid namn i hans ord. Så det är någonting man kan tänka på. Våra namn finns inte med där. Men det är många namn som ändå är med i Faderns ord. Så ja, de har fått status där. Then Moses and Aaron took these men who had been mentioned by name, and they assembled all the congregation together on the first day of the second month. And they recited their ancestry by families, by their father's house, according to the number of names, from 20 years old and above, each one individually, as Yahweh commanded Moses. So he numbered them in the wilderness of Sinai. Now the children of Reuben, Israel's oldest son, their genealogies by their families, by their father's house, according to the number of names, every male individually, from 20 years old and above, all who were able to go to war. Those who were number of the tribe of Reuben were 46,500. Ska se om vi kan komma ihåg de här siffrorna sen. Eller om vi får dem uppräknat. 46 500 från Ruben. Jag tänker att vi hoppar över, för det kommer upprepa på alla här samma saker. De som var räknade och från 20 år uppåt och kapabla till att kriga. Så vi läser bara, vi läser inte allt där. From the children of Simeon, 59,300. From the children of Gad, 45,650. From the children of Judah, jag läser på svenska, 74 600. Jag tror att Juda har flest folk. Isakar, 54 400. Sebulon, 57 400. Josef, Efraim då, 40 500. Manasse, 32 200. Benjamin, 35 400. Och Dan, 62 700. Asher, 41 500. Naftali, 53 400. These are the ones who were numbered from Moses and Aaron, whom Moses and Aaron numbered, with the leaders of Israel, 12 men, each one representing his father's house. So all who were number of the children of Israel by their father's house, from 20 years old and above, all who were able to go to war in Israel, all who were numbered were 603,550. Så totalt, alla 12 stammar, 600 000. 600, hur säger man då? 600 000, 3 550. 600 000, 3 550.
Så över 600 000 krigkapabla, vad säger man? Det är en ganska stor armé om man tänker på det. Det kanske man inte har tänkt att de var så många egentligen. Jag vet inte vad motsvarande arméer har idag. USA, Ryssland, Kina. Jag vill visa lite andra referenser för just det här med att de var 600 000. Men först kan vi läsa den här. Nu har jag tappat vad den här heter på svenska då. Förlåt mig, jag kommer inte på vad den heter på svenska. Ecclesiastes. Ni kanske känner igen den. The thing that has been, it is that which shall be, and that which is done is that which shall be done, and there is no new thing under the sun. Så där har ni säkert hört det. Inget nytt under solen. Och den tål att tänkas på. Man tänker att vi har ju helt annan teknologi än vad de antagligen hade förr. Men Bibeln säger ju den säger också att ingenting nytt under solen. Så det som sker, det som alla framsteg och allting vi gör är ingenting nytt egentligen. Och as in the days of Noah, so shall the day when the coming of the Son of Man. Så att som i Noas tid så ska det vara på sista tiden också. Och då kan man ju tänka att det bara rör sig om moral biten då egentligen. Och det är mycket möjligt, men ja, man kan ha det i beaktning. Allt som sker har skett. Det är återkommande egentligen. Ja, vi lämnar det där. Andra Mosebok 12. And the children of Israel journeyed from Ramses to Sukkot, about 600,000 on foot that were men besides children. Så här har vi den siffran också. 600 000. Och sen vill jag bara visa på parallellen med i Uppenbarelseboken 7. Vi kan läsa. And after these things I saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor the sea, nor any tree. Och vad är det talas om här? Skulle inte blåsa på jorden, inte på havet och inte på träden. Vi liknas med träd, kan det ha någon koppling? Havet kommer det upp monster ur, om man kan säga så, i Uppenbarelseboken. Och havet representerar ju den stora folkmassan på jorden. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living Elohim, and he cried with a loud voice to the 4 angels to whom it was given to hurt the earth and the sea, saying, Hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our Elohim in their foreheads. Faderns märke. And I heard the number of them that were sealed, and there were sealed 144,000 of the tribe of the children of Israel. Så det här känner ni säkert också igen. 144 000. Det är kanske en siffra som Jehovas vittnen har tagit fasta på. Men ja, jag går inte in på
är det bara 144 000 som kommer in i himlen och så vidare. Jag tror inte det, men de här har ett speciellt uppdrag, tänker jag. Eller tänker jag. Jag tror det utifrån det jag förstår. Of the tribe of Judah were sealed 12,000, tribe of Reuben 12,000, Gad 12,000, Asher, Naphtali, Manasse, Simeon, Levi, Issachar, Zebulon, Josef, Benjamin. Så här har vi stammarna som har 12 000 då. Så 12 gånger 12 blir summerat då 144 000. Och and after this I beheld, and lo, a great multitude, which no man could number, of all nations, and kindreds, and people, and tongue, stood before the throne, and before the Lamb, clothed with white robes, and palms in their hands. Kan det här vara vilka är det här? Och jag vet inte om några kanske tänker om att det här är Israel och judarna. Men judarna är ju bara judar då, judastam. Vart är de andra stammarna i dagens nation som kallar sig för Israel? Så att det gör att jag delvis, inte enbart det här, men jag tror att den här gruppen av människor har ett speciellt syfte, och i vilken tidsålder de har levt i kontra den här gruppen, det tåls att utredas och läsa. Men jag ville visa i alla fall just med nummeruppräkningsbiten där. Och vi vet ju Joel 2-armén, det är en armé, faderns armé, eller Jehushas, Messias armé. Det tror jag inte är alla heller, utan det kanske är en utvald grupp så. Mika 5, and the remnant of Jacob shall be among the Gentiles, in the midst of many people, as a lion amongst the beasts of the forest. Och det här är intressant. Vi kan läsa den första. As a young lion among the flocks of sheep, who, if he go through, both treadeth down and tears in pieces, and none can deliver. Thine hand shall be lifted up upon thine adversaries, and all your enemies shall be cut off. Här talas det om the remnant of Jacob. Jacob benämns i Bibeln. Jakobs hus är det norra riket, de 10 stammarna. Judahus är det södra riket med 2 stammar. Juda och Benjamin. Och vi vet att Messias säger, jag har kommit för den förlorade delen av Israels hus. Och här har vi the remnant of Jacob shall be among the Gentiles. Den norra delen av de 10 rikena splittrades först ut i världen på grund av att man inte följde hans ord. Judahus likadant också, men de höll sig kvar längre i landet. Men just att vi ser hans folk ute bland alla nationer kommer resas upp som lejon. Och människor i nationerna kommer jämföras som sheeps. Och ett lejon bland 10 får kommer ändå ha övertaget. Nu menar jag inte att
Ja, men det här får ni identifiera själv om man vill göra det. Jag identifierar ingen grupp av människor så. Vilka som är får. Men just det här. Här är det några som ja, man kan tolka in mycket som kanske inte vill följa alltså inte är upproriska mot samhället, men har ett annat rike i sikte. Alltså inställd på ett annat rike, hans rike, faderns rike. Och det handlar ju inte om att vi ska slå ner folk som inte är troende då, utan jag menar ett system kan det ju vara liksom, när systemen sätts emot. Ja, det går att tolka in mycket här. Jag vill bara visa vad som står här om hans folk som är splittrade ute bland nationerna. Sakarias 9. When I have bent Judah for me, filled the bow with Ephraim, and raised up your sons, O Zion, against your sons, O Greece. Och det här är ju Gentiles, eller ja, världen som är utan hans förbund. Vi som har blivit inympade i hans förbund är hans folk, tillhör Sion, om vi följer hans bud, som det står. And made you as a sword of a mighty man. Så här talas det också om i termer av krigföring egentligen, strid. Och hur han har böjt Juda som en båge, fyllt bågen med pilar av Efraim. Och Efraim, här ser vi också södra riket, norra riket. Och Bibeln talar om det, att han ska ena de här igen. And Yahweh shall be seen over them, and his arrow shall go forth as the lightning. And Yahweh Elohim shall blow the trumpet, and shall go with the whirlwinds of the south. Ja, jag ville visa det. Lite referenser till uppräkning och krigföring. Krigförda. Vad säger man? Redo. Redo män, kan man säga så. Vi fortsätter. But the Levites were not numbered among them by their father's tribe. For Yahweh had spoken to Moses, saying, Only the tribe of Levi you shall not number, nor take a census of them among the children of Israel. But you shall appoint the Levites over the tabernacle of the testimony, over all its furnishing, and over all things that belong to it. They shall carry the tabernacle and all its furnishings. They shall attend to it and camp around the tabernacle. And when the tabernacle is to go forward, the Levites shall take it down, and when the tabernacle is to be set up, the Levites shall set it up. The outsider who comes near shall be put to death. Och jag har lite andra referenser här. Det sista vi läste här. The outsider who comes near shall be put to death. Vi har i första krönikeboken. Vi ska se vilken kapitel var, 13. And David went up and all Israel to Bala, that is to
Kiriath-Jearim, which belonged to Judah, to bring up thence the ark of Elohim, Yahweh, that dwells between the cherubim, whose name is called on it. And they carried the ark of Elohim in a new cart out of the house of Abinadab and Uzzah and Ahio. And Ahio drave the cart. And David and all Israel played before Elohim with all their might, and with singing, and with harps, and with psalteries, and with timbrels, and with cymbals, and with trumpets. Tänkte vilken fest, vilket ljud. And when they came onto the threshing floor of Shidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled, and the anger of Yahweh was kindled against Uzzah, and he smote him, because he put his hand to the ark, and there he died before Elohim. Så Uzzah rörde vid arken för att han trodde att oxen här skulle snubbla och välta den eller någonting i den stilen. Och då dog han, Uzzah. And David was displeased because Yahweh had made a breach upon Uzzah. Wherefore the place is called Perez Uzzah to this day. And David was afraid of Elohim that day, saying, How shall I bring the ark of Elohim home to me? So David brought not the ark home to himself, to the city of David, but carried it aside into the house of Obed-Edom the Gittite. And the ark of Elohim remained with the family of Obed-Edom in his house 3 months. And Yahweh blessed the house of Obed-Edom and all that he had. Så vi ser hårda bud. Här var det någon som gjorde någon, alltså som rörde vid arken, inte med välvilja gjorde han det, men det var fel och personen dog. Och också här David blev rädd för Gud. Och liksom vi lär ju inte göra fel här. Och vi kommer komma in på det här också strax. Fortsättningsvis då, första krönikebrevet här, eller krönikeboken. He said to them, You are the chief of the fathers of the Levites. Sanctify yourself, both you and your brethren, that you may bring the ark of Yahweh Elohim of Israel onto the place that I have prepared for it. For because you did it not at the first, Yahweh our Elohim made a breach upon us, for we sought him not after the due order. Så det här vill jag komma in på också. De missade någonting. Och vi har ju läst om tabernaklet, hur noga det var, hur det skulle byggas och så vidare. Och den där noggrannheten tycker jag mig inte finna i kristenheten just nu. Den kanske har funnits, den kanske finns, bara att jag inte har sett den. Med vissa saker, men vi har många saker som vi har tagit upp flera gånger. Sabbaten, regler, renhetsregler, högtider och så vidare. Bara sådana saker. Men när det kommer till andra detaljer, hur noga är man att söka honom?
Så här kanske det var då att vi gjorde fel förra gången. Vad var det vi missade liksom? Och så läser de. Just det här. Det där missar vi. Det är möjligt att det var så. Och så gjorde de rätt nästa gång. The children of Israel shall pitch their tents, everyone by his own camp, everyone by his own standard, according to their armies. But the Levites shall camp around the tabernacle of the testimony, that there may be no wrath on the congregation of the children of Israel. And the Levites shall keep charge of the tabernacle of the testimony. Thus the children of Israel did, according to all Yahweh commanded Moses, so they did. Kapitel 2. Det här kapitlet hade jag velat läst i Targums. Det är översättning, alltså Targums är den arameiska översättningen av den hebreiska bibeln. Den heter Targums. Och den innehåller lite fler saker. Som alla översättningar så finns det ingen som är perfekt. Men det är alltid intressant att titta i olika översättningar. Och jag har ju nämnt Septuagint som är den grekiska översättningen utav hebreiskan. Och det är där vi har fått våra, man kanske kan säga västerländska biblar från det grekiska. Så hebreiskan översattes genom Septuagint till grekiska och så vidare. Men så finns det då den här Targums som är från hebreiska till arameiska. Just det här kapitel 2 jag kommer inte åt den här översättningen nu, så det är därför jag berättar allt det här. För där står det lite mer info om stammarna här och deras, kan man säga, attribut. De skulle ha, eller de hade olika roller och färdigheter i silke och en del utifrån deras stenar. Ni kommer ihåg prästen hade en brösttavla med de 12 stenar. Stammarna representerar de här stenarna och utifrån då så hade de olika färdigheter i form av silke, vad ska man säga, metaller och kunskaper med att jobba med olika verktyg och så vidare. Så det hade varit lite intressant att visa, men nu kommer jag inte åt den sidan, den verkar vara nere. Targum.info. Så vi läser våran Septuagint översättning och så vidare till New King James Version. Kapitel 2. And Yahweh spoke to Moses and Aaron, saying, Every one of the children of Israel shall camp by his own standard, besides the emeralds of his father's house. They shall camp some distance from the tabernacle of meeting on the east side toward the rising of the sun. Those of the standard of the forces with Judah shall camp according to their armies, and Nashon the son of Amminadab shall be the leader of the children of Judah, and his army was numbered as 74,600. Jag kan visa en liten bild på hur den här formationen troligtvis har sett ut. Så här har vi tabernaklet.
Om det nu var den här formen eller om den var rund, som vi också varit inne på lite grann. Hur som helst så har du Levi stam. Och här då nummer 1 Mose, Aron, också hans söner. Och så har du andra levitiska prästerna, Kohat, Gershon och så vidare. Och så stammarna här åt olika väderstreck. $600,000, ja, de var ju fler. Det var 600,000 män. Ja, vi fortsätter läsa. Those who camp next to him, next to Judah, shall be the tribe of Issachar, and Netal the son of Suar shall be the leader of the children of Issachar, and his army was numbered 54,400. Then comes the tribe of Zebulun. Eliab the son of Helon shall be the leader of the children of Zebulun, and his army was numbered 57,400. All who are numbered according to the armies of the forces with Judah, 186,400. These shall break camp first. Så här ser vi också en viss typ av struktur och ordning. De här skulle bryta upp först. Vi ska se vilken stod det väderstreck på den här. Missar jag det? Vi kanske kan kolla i och för sig. Zebulon tillsammans med Juda, Issachar. Vad blir det? Väst? Öst då. On the south side shall be the standard of the forces with Reuben according to their armies, and the leader of the children of Reuben shall be Elisur the son of Shedur, and his army was numbered 46,500. Ska bara kika söder med Ruben, Simeon, Gad. Those who camp next to him shall be the tribe of Simeon, and the leader of the children of Simeon shall be Shelumiel the son of Shuri-Hadai, and his army was numbered 59,300. Then comes the tribe of Gad, and the leader of the children of Gad shall be Eliasaph the son of Reuel, and his army was numbered 45,650. All who were numbered according to the armies of the forces with Reuben, 151,450. They shall be the second to break camp. Vi kanske kan hoppa lite, men vi kan summera. And the tabernacle of meeting shall move out with the camp of the Levites in the middle of the camp, as they camp. So they shall move out, everyone in his place by their standards. Så först var det Juda och sen Simeon, eller Ruben blir det ju. Och sen Levi, vad jag förstod. On the west side shall be the standard of forces with Ephraim according to their armies. The leader of the children of Ephraim shall be Elishama the son of Amihud, and the army was numbered 40,500. Sen kommer Manasse som är 32,000, och Benjamin och ledaren all who were numbered according to their armies of Ephraim 180,100. They shall be the third to break camp. The standard of the forces with Dan shall be on the north side according to their armies.
And the leader of the children of Dan shall be Ahiezer, the son of Ammishaddai. And the army was numbered 62,700. Jag vet inte hur mycket man ska ta, men man kan säkert hitta många saker om stammarna. Jag har hittat någonting för länge sedan. Kommer jag ihåg. Om det stämmer eller inte, det vet jag inte. Men det är kanske intressant just med Dan då. Norr. Har Dan stammen splittrats till norr? En del påstår det. Och att man just ser, det står också på några ställen att Dan ska vara som ett märke. Sätta upp ett märke och jag vet inte hur mycket som är sant med, men säga Dannebrogen är äldsta flaggan och så vidare. Ett märke, Dan, alltså Danmark. Och att man har också som, vi har ju Jahua eller Jehova just med A och E. Så att en del har då, eller ja, Don eller den, som har Danmark, men även så här, London och så vidare. Kanske inte stämmer alls, eller så finns det någonting som stämmer med det. Men Dan i alla fall skulle vara i norra delen i den här samlingen. Those who camp next to him shall be the tribe of Asher. Och de var 41 500. Och Naftali. Och all who were number of the forces of Dan was 157,600. And they shall break camp last with their standards. These are the ones who were numbered of the children of Israel by their fathers' houses. All who were numbered according to their armies of the forces were 603,550. But the Levites were not numbered among the children of Israel, just as Yahweh commanded Moses. Thus the children of Israel did according to all that Yahweh commanded Moses. So they camped by their standard, and so they broke camp, each one by his family, according to their fathers' houses. Som sagt, det var ju nästan upprepning som med förra kapitlet, men mer att vilket väderstreck de skulle befinna sig i då. Och som sagt, det hade varit intressant om man kunde läsa i Targums där, men nu blev det inte så. Jag har några andra referenser här på just med ordning och struktur. Vi ser i Titus 1. To Titus, my true son, in a common faith, grace and peace from Elohim, the Father of Yahusha HaMashiach, our Savior. For this reason I left you in Crete, that you would set in order what remains and appoint elders in every city as I directed you. Så vi ser också, det måste finnas en form av struktur, och det finns säkert olika om man ska ta kyrkliga sammanhang där, med äldste och så vidare. Så det är inte bara det måste finnas en ledare, och det måste finnas vissa ordningar och strukturer. Första Korint. For Elohim is not an Elohim of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints, eller ecclesias, alltså församlingar. Och vad vill man säga med det här då? Har man inte ordning, han har ordning. Han är en ordningens gud, kan man ju säga. Och det bringar peace.
Har du inte ordning, så det vet ni själva, förhoppningsvis, så är det kaos eller jag hittar inte orden. Det är rörigt, helt enkelt. och det här kan jämföras också med confusion. Alltså, Gud är inte så. Det är ordning, det är raka vägar, det är enkla bud, det är tydliga enkla bud. Och raka vägar, det är inte liksom, alltså förvirring. Är det inte så? Men kan det inte vara så här och så vidare? Utan det tål att fundera över. Har vi oordning nu? Har vi oordning i våra liv, i våra familjer? Och då behöver inte det innebära att det är en person som ska styra och bestämma. Men Gud är för ordning egentligen. Och det bringar också... jag hittar inte svenska ordet. Peace. Fred. Det blir lite fel ord kanske. Första Korint 14. But all things must be done properly and in an orderly way. Inget nytt. Så har det varit. Och så har det förespråkats. Och i James 3, vi kan läsa den här. Do not become teachers in large numbers, my brothers, since you know that we who are teachers will incur a stricter judgment. Och jag säger... jag har sagt också att jag anser mig själv inte vara någon lärare. Jag vet inte vad begreppet lärare ska innefatta här, för att jag sitter inte på någon mer kunskap, anser jag, än det man kan läsa sig till. Så jag förordar att vi pratar med varandra och tillrättavisar varandra och säger, ja men så här, det står ju så här och så här, och att vi skärper varandra och testar varandra och så vidare. Jag tänker mer en teacher som säger att så här säger fadern. Än just att man inte får prata om ordet. För det är så jag ser den här kanalen och det jag gör här, att jag vill egentligen bara läsa ordet. Och prata om det. Nu kan vi ju inte prata så, men ni förstår hur min tanke är med det här. Som att vi skulle sitta och prata i vardagsrummet och läsa och diskutera. Så det tänker jag inte är samma sak här. Det här är någon annan form av högre ledare som säger åt vad som är rätt och fel, typ. For we all stumble in many ways. If anyone does not stumble, what he says, he is a perfect man, able to rein in the whole body as well. Now if we put the bits into the horse's mouth so that they will obey us, we direct their whole bodies as well. Look at the ships too, though they are so large and are driven by strong winds, they are nevertheless directed by a very small rudder, whenever the inclination of the pilot determines. So also the tongue is a small part of the body, and yet it boasts of great things. See how great a forest it is set aflame by such a small fire. And the tongue is a fire in very
The very world of unrighteousness, the tongue is set among our body's part as that which defiles the whole body, and sets on fire the course of our life, and is set on fire by Sheol. Så där säger egentligen att man kan styra en häst genom de här som de har i munnen, vad det nu heter. Transel kanske det heter. Eller styra en båt med ett litet roder. Man kan styra en stor massa med någonting litet egentligen. Och det är det som varningen går ut. Och tungan då kan styra en stor massa fel. Eller rätt också. For every species of beast and bird, of reptile, of creature of the sea is tamed and has been tamed by the human race, but no one among mankind can tame the tongue. It is a restless evil, full of deadly poison. With it we bless our Lord, the Father, and with it we curse people, who have been made in the likeness of Elohim. From the same mouth come both blessing and cursing. My brothers and sisters, these things should not be this way. Does a spring send out from the same opening both fresh and bitter water? Can a fig tree, my brothers and sisters, bear olives, or a vine bear figs? Nor can salt water produce fresh. Så vi ska inte ha vad säger man? Ja, men just det här att ha en fot i världen, en fot i himlen kan man väl jämföra med också. Who among you is wise and understanding? Let him show by his good behavior his deeds in the gentleness of wisdom. But if you have bitter jealousy and selfish ambition in your heart, do not be arrogant and so lie against the truth. The wisdom is not that which comes down from above, but is earthly, natural. This wisdom av arrogans och så vidare är världslig, natural and demonic. For where jealousy and selfish ambition exist, there is disorder and every evil thing. But the wisdom from above is pure, then peace-loving, gentle, reasonable, full of mercy and good fruits, impartial, free of hypocrisy, and the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace. Shalom. Ett annat ord för peace. Så det jag ville visa här också, vad som kan skapa disorder, att man inte är samstämmig. Och det, ibland kan man ju tänka, är det ens möjligt att bli samstämmig? Det är inte, hur säger man det ordet då? Ekumenik, som kyrkan gärna strävar efter, kanske på felaktiga grunder ibland. Man vill gärna ha att man ska bara tillhöra ett, man ska bli starkare, men anledningarna är fel många gånger. Och vi har ju splittring, vi har ju inte, men ta bara ställ frågan om jul om du fortfarande går i kyrkan. Ska vi verkligen fira jul på det här sättet? Ska vi verkligen äta skinka och så här? Kör igång den, får se om det blir någon disorder.
Och vi har ju gått ifrån det, vår familj. Och det handlar inte om jealousy och selfish ambitions. Vi vill följa hans ord. Vi vill följa det han säger. Gör inte som nationerna gör. Gör mina högtider. Ja, men då vill vi göra det. Och då blir det disorder. Det är bara en sak. Det finns massor av saker. Tyvärr. Om vi kollar en annan intressant sak i Enok. Vi kan läsa först. Kapitel 2. Observe you everything that take place in the heaven. How they do not change their orbit. The luminaries which are in the heaven. How they all rise and set in order. Each in its season. And transgress not against their appointed order. Oj, många viktiga saker. Ordningen som finns i naturen. Solen, månen som alltid följer sin bana. Och bara säsongerna vi har med sommar och vinter. Och hur hela skapelsen med träd och blommor och allting följer sin ordning. Och också det här appointed. Faderns högtider är appointed times. Vill jag komma i tid också till den ordningen. Behold you the earth and give heed to the things which take place upon it. From first to last. How steadfast they are. How none of the things upon earth change, but all the works of Elohim appear to you. Behold the summer and the winter, how the earth is filled with water and clouds and dew and rain lie upon it. Så skaparen har ordning. Han är av ordning. Jag tror att det är mycket av ordning vi behöver inse och börja följa. Och då finns det många små saker man kan börja följa. Man behöver inte gå in och börja bråka om sabbaten. Men du får inte göra det här på sabbaten. Varför gör du så här och så här? Utan jag brukar jämföra som att man börjar ju inte med matte D, matte E. Börja med att inse att sabbaten är där som en ordning. Han skapar jorden på 6 dagar. Vila på 7:e. Han har bett oss att göra det som en ordning mellan han och hans folk. Det är ett tecken också. Så där har vi en ordning. Och sen hur en sabbat ska se ut. Det finns det jättemånga olika. Och då tänker jag av både bra tankar och av disorder-tankar. Att man vill splittra. Man vill anklaga människor för att någon gör för lite, för att någon gör för mycket och så vidare och så vidare. Sen har man ju även kalender. När det är första dagen i månaden och så vidare. Alla de här sakerna är ju... Man behöver inte börja med det svåraste. Alltså att bli exakt. För man lär ju börja med grunden. Man lär ju inse och komma tillbaka till hans vägar och ordningar. Yes. Jag hade en annan liten del också i och med där vi läste om leviterna. De räknades inte upp. Och vi har läst, ja det har vi, tidigare i Jasher. Och det här handlar då om när de var i Egypten. När folket i Egypten, farao och de
satte upp regelverk för Israels folk. Byggde in dem i slaveri egentligen. De tvingade dem till att börja arbeta och skrämde dem med att vi måste arbeta så att vi har murar och så vidare. Ifall det här katastrofen kommer. Vi måste börja göra det här, vi måste börja jobba mot det här. Och så fanns det en tanke med det. Att Israels folk skulle jobba och egyptierna skulle en efter en försvinna från det arbetet. Och sen bli taskmasters och officers, chefer och slavdrivare över dem, över folket sen som jobbade. Och så beskriver Jasher kapitel 65 här hur Israels folk jobbade och slet och Egyptens folk blev deras slavdrivare. Och vi kan ju se lite av samma system idag. Alla system som vi har valt att gå in i, som Fadern har bett oss att inte göra, för det är en snara för oss, så sitter vi nu i de här systemen. Men det jag ville visa då, just om att leviterna inte skulle räknas här till det krigförande folket. And when Egypt and all the children of Israel heard that the servant of Pharaoh had spoken. Nu ska vi se om jag är på rätt ställe här. Ja. And when Egypt and all the children of Israel heard all that the servant of Pharaoh had spoken, they came from the Egyptians and the children of Israel to build with the servants of Pharaoh, Pithom and Ramses. But none of the children of Levi came with their brethren to build. Så här blev de då tvingade, skrämda, förda till att jobba och bygga upp de här städerna då. Men Levi kom inte. And all the servants of Pharaoh and his princes came at first with deceit to build with all Israel as daily hired laborers, and they gave to Israel their daily hire at the beginning. And the servants of Pharaoh built with Israel and were employed in the work with Israel for a month. And at the end of the month all the servants of Pharaoh began to withdraw secretly from the people of Israel daily. And Israel went on with the work at that time, but they then received their daily hire, because some of the men of Egypt were yet carrying on the work with Israel at that time. Therefore the Egyptians gave Israel their hire in those days, in order that they, the Egyptians, their fellow workmen, might also take the pay for their labor. And at the end of a year and 4 months, all the Egyptians had withdrawn from the children of Israel, so that the children of Israel were left alone, engaged in the work. And after all the Egyptians had withdrawn from the children of Israel, they returned and became oppressors and officers over them. And some of them stood over the children of Israel as taskmasters, to receive from them all that they gave for them for the pay of their labor. And the Egyptians did in this manner to the children of Israel day by day, in order to afflict in their work. And all the children of Israel were alone engaged in the labor, and the Egyptians refrained from giving any pay to the children of Israel from that time forward. And when some of the men of Israel refused to work on account of the wages not being given to them, then the executors of the servants of Pharaoh oppressed them and smote them with heavy blows, and made them return by force to labor with their brethren. Thus did all the Egyptians unto the children of Israel all the days. Så men jag tänker inte jobba, för att det är inte värt. Jag får inte det. Jag tänker inte betala skatt, det är inte värt.
jag tänker inte vara med i det här systemet. Men då blev de tvingade tillbaka. Och som sagt, vi blev inte slagna med piska idag. Det kanske hade varit lättare. Vem vet? Då kanske man hade inte velat haft vissa saker. Men kontentan här då, som jag ville visa. And all the children of Israel were greatly afraid of the Egyptians in this matter. And all the children of Israel returned and worked alone without pay. Det var lite kvar. And the children of Israel built Pithom and Ramses. And all the children of Israel did the work, some making bricks and some building. And the children of Israel built and fortified the land of Egypt and its walls. And the children of Israel were engaged in the work for many years until the time came when Yahweh remembered them and brought them out of Egypt. Och jag stannar igen. Det här lär ju vi lär ju också klaga över våra system. Så länge vi är nöjda med alla slaviska system så kommer vi sitta fast där. But the children of Levi were not employed in the work with their brethren of Israel from the beginning unto the day of their going forth from Egypt. For all the children of Levi knew that the Egyptians had spoken all these words with deceit to the Israelites. Therefore the children of Levi refrained from approaching to the work with their brethren. And the Egyptians did not direct their attentions to make the children of Levi work afterward, since they had not been with their brethren at the beginning. Therefore the Egyptians left them alone. Så här fanns det en grupp som inte var med i det här systemet egentligen. Och jag kan knyta ihop det lite grann med det vi läste i början där om hans lejon som är utsplittrade bland nationerna. Vem vet, han kanske reser upp, vi är kungar och präster, han kanske reser upp ett folk som inte går på samhällets slaveri egentligen, inte vill ha det längre. Mycket möjligt att det är så. En tanke att ta med sig. Vi hoppar vidare till kapitel 3. Kapitel 3. Now these are the records of Aaron and Moses, when Yahweh spoke to Moses on Mount Sinai. And these are the names of the son of Aaron, Nadab, the firstborn, Abihu, Eleazar, and Ithamar. These are the names of the sons of Aaron, the anointed priests, who he consecrated to minister as priests. Nadab and Abihu had died before Yahweh when they offered profane fire before Yahweh in the wilderness of Sinai. And they had no children. So Eleazar and Ithamar ministered as priests in the presence of Aaron their father. And Yahweh spoke to Moses, saying, Bring the tribe of Levi near to present them before Aaron the priest, that they may serve him. And they shall attend to his needs, and the need of the whole congregation before the tabernacle of meeting, to do the work of the tabernacle. Also they shall attend to all the furnishing of the tabernacle of meeting, and to the needs of the children of Israel, to do the work of the tabernacle. And you shall give the Levites to Aaron and his sons. They are given entirely to him from among the children of Israel. So you shall appoint Aaron and his sons, and they shall attend to their priesthood, but the outsider who comes near shall be put to death. Och det här läste vi, det handlar ju om det allra heligaste. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Now, behold, I myself have taken the Levites from among the children of Israel
instead of every firstborn who opens the womb among the children of Israel. Therefore the Levites shall be mine, because all the firstborn are mine. On the day I struck all the firstborn in the land of Egypt, I sanctified to myself all the firstborn in Israel, both man and beast. They shall be mine. I am Yahweh. Så här ser vi vad ska man säga? En skiftning. Är det ett nytt förbund? Jag tar leviterna, säger Gud, istället för varje firstborn. Och vi kan läsa i Jesaja 43 ett utbyte egentligen. But now, thus says Yahweh that created you, O Jacob, and he that formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name, you are mine. Fundera på vem man pratar om här. When you passeth through the waters, I will be with you, and through the river, they shall not overflow you. When you walkest through the fire, you shall not be burned, neither shall the flame kindle upon you. For I am Yahweh your Elohim, the Holy One of Israel, your Savior. I gave Egypt for your ransom, Ethiopia and Seba for you. Since you was precious in my sight, you has been honorable, and I have loved you. Therefore will I give men for you, and people for your life. Fear not, for I am with you. I will bring your seed from the east, and gather you from the west. I will say to the north, give up, and to the south, keep not back. Bring my sons from far, and my daughters from the end of the earth. Så här görs ett utbyte också. Så nu vill jag ha mitt folk tillbaka, säger han, från där de är utsplittrade. Och vi jämförs ju också med kungar och präster. Så jag ville slänga med de bibelorden också. Then Yahweh spoke to Moses in the wilderness of Sinai, saying, Number the children of Levi by their father's house, by their families. You shall number every male from a month old and above. So Moses numbered them according to the word of Yahweh, as he was commanded. These were the sons of Levi by their names, Gershon, Kohath, and Merari. And these are the names of the sons of Gershon by their families, Libni and Shimei. And the sons of Kohath by their families, Amram, Issachar, Hebron, and Uziel. And the sons of Merari and by their families, Mali and Mushi. These are the families of the Levites by their fathers' houses. From Gershon came the family of the Libnitites and the families of Shemites. These were the families of Gershonites, those who were numbered according to the number of all the males, from a month old and above. Of those who were numbered, there were 7,500. The families of the Gershonites were to camp behind the tabernacle westward, and the leader of the father's house of the Gershonites was Eliasaph, the son of Lael. The duties of the children of Gershon in the tabernacle of meeting included the tabernacle, the tent with its covering, the screen for the door of the tabernacle of meeting, the screen for the door of the court, the hanging of the court which are around the tabernacle, and the altar, and their courts, according to all the work relating to them. From Kohath came the family of Amramites, the families of Isharites, the family of Hebronites,
and the family of Uzzielites. These were the families of the Kohathites. According to the number of all the males from 1 month old and above, there were 8,600, keeping charge of the sanctuary. The families of the children of Kohath were to camp on the south side of the tabernacle, and the leader of the father's house of the families of the Kohathites was Elisaphan, the son of Uzziel. Their duty included the ark, the table, the lampstand, the altar, the utensils of the sanctuary, with which they ministered the screen, and all the work relating to them. And Eleazar the son of Aaron the priest was to be chief over the leaders of the Levites, with oversight of those who kept charge of the sanctuary. Så ja, vi ser ju tydliga strukturer. From Merari came the families of the Mahalites and the families of the Mushites. These were the families of Merari, and those who were numbered according to the number of all the males from 1 month old and above were 6,200. The leader of the father's house of the families of Merari was Suriel, the son of Abihail. These were to camp on the north side of the tabernacle, and the appointed duty of the children of Merari included boards of the tabernacle, its bars, its pillars, its sockets, its utensils, all the work related to them, and the pillar of the court all around, with their sockets, their pegs, and their cords. Moreover, those who were to camp before the tabernacle on the east, before the tabernacle of meeting, were Moses, Aaron, and his sons, keeping charge of the sanctuary, to meet the needs of the children of Israel, but the outsider who came near was to be put to death. All who were numbered of the Levites, whom Moses and Aaron numbered at the command of Yahweh, by their families, all the males from a month old and above were 22,000. Så leviterna då, 22 000 totalt. Then Yahweh said to Moses, number all the firstborn males of the children of Israel from a month old and above, and take the number of their names. Så nu ska han räkna alla barn som är 1 år, alla pojkbarn från 1 månad och äldre. You shall take the Levites for me. I am Yahweh, instead of all the firstborn among the children of Israel, and the livestock of the Levites instead of the firstborn among the livestock of the children of Israel. So Moses numbered all the firstborn among the children of Israel as Yahweh commanded him, and all the firstborn males according to the number of names, from a month old and above, of those who were numbered of them were 22,273. Så ja, det kanske står leviterna var 22 000. Barnen bland folken här då var 22 273, så det var 273 barn mer än leviterna. Bara att notera. Then Yahweh spoke to Moses, saying, take the Levites instead of all the firstborn among the children of Israel, and the livestock of the Levites instead of their livestock. The Levites shall be mine. I am Yahweh. And for the redemption of the 273 of the firstborn of the children of Israel, who are more than the number of Levites, you shall take 5 shekels for each one individually. You shall take them in the currency of the shekel of the sanctuary, the shekel of 20 gerahs. And you shall give the money with which the excess number of them is redeemed to Aaron and his sons. So Moses took the redemption money from those who were over and above those who were redeemed by the Levites.
From the firstborn of the children of Israel he took the money, 1,365 shekels, according to the shekel of the sanctuary. And Moses gave their redemption money to Aaron and his sons, according to the word of Yahweh, as Yahweh commanded Moses. Kapitel 4. Then Yahweh spoke to Moses and Aaron, saying, Take a census of the sons of Kohath from among the children of Levi, by their families, by their father's house, from 30 years old and above, even to 50 years old, all who enter the service to do the work in the tabernacle of meeting. This is the service of the sons of Kohath in the tabernacle of meeting, relating to the most holy thing. When the camp prepares to journey, Aaron and his sons shall come, and they shall take down the covering veil and cover the ark of the testimony with it. Then they shall put on its covering of badger skin and spread over that a cloth entirely of blue, and they shall insert its poles. Och när vi pratar om ordning och reda, den skulle täckas helt av blått tyg. Det var mycket viktigt faktiskt. Och vi kommer se längre fram här hur de får någonting med blått också. Och vi har ju läst att stentavlorna var i safir också, var blått. Så att, ja, det finns någonting som ett blått inslag i vissa saker. On the table of showbread they shall spread a blue cloth and put on it the dishes and pans and bowls and the pitchers and pouring and the showbread shall be on it. They shall spread over them a scarlet cloth and cover them with a covering of badger skin, and they shall insert its poles. And they shall take a blue cloth and cover the lampstand of the light with its lamps, its wick trimmers, its trays, and all its oil vessels, with which they service it. Then they shall put it with all its utensils in a covering of badger skin, and put it on a carrying beam. Jag tycker det här är så kul på något sätt. Varför är det så viktigt att det är de här färgerna just? Var det bara för att jag vill ha det så här, och jag vill att ni lär er ett mönster. Jag vill bara för att då lär ni in någonting som är bra. Möjligtvis. Varför vill man? Fanns det någon? Vi har ju pratat lite om, fanns någon form av energi. Vi pratar om ström och så här. Linne avleder ström. Metallerna leder ström. Sådana aspekter. Kunde de ha dött av hög elektricitet? Ja, jag tycker det är bara intressant. För det här är faderns ord. Det var jätteviktigt med det. Jag kan tycka att det är en sak om man sätter upp sådana här regelverk själv som är, ja, men jag tycker det här liksom. Jag vill att vi lägger all vårt bröd som vi har i en blå handduk. Den ska inte ligga i en plastpåse. Den ska ligga i en blå handduk hela tiden. Då kan man tycka det är larvigt liksom. Det finns ingenting med det. Det är bara något mänskligt. Men här är det från fadern som säger: det här är jättenoga, så här ska ni göra.
Ja, jag tycker det är jätteintressant. Over the golden altar they shall spread a blue cloth and cover it with a covering of badger skin, and they shall insert its poles. Then they shall take all the utensils of service with which they minister in the sanctuary, put them in a blue cloth, cover them with a covering of badger skin, and put them on a carrying beam. Also they shall take away the ashes from the altar and spread a purple cloth over it. They shall put on it all its implements with which they minister there, their fire pans, their forks, their shovels, their basins, and all the utensils of the altar, and they shall spread on it a covering of badger skin and insert its poles. And when Aaron and his sons have finished covering the sanctuary and all the furnishing of the sanctuary, when the camp is set to go, then the sons of Kohath shall come to carry them, but they shall not touch any holy thing, lest they die. Så även om de tillhörde leviterna här, de var inga outsiders, så fick de inte röra de heliga sakerna. These are the things in the tabernacle of meeting which the sons of Kohath are to carry. The appointed duty of Eleazar the son of Aaron, the priest, is the oil for the light, the sweet incense, the daily grain offering, the anointing oil, the oversight of all the tabernacle, of all that is in it, with the sanctuary and its furnishing. Then Yahweh spoke to Moses and Aaron, saying, Do not cut off the tribe of the families of the Kohathites from among the Levites, but do this in regard to them, that they may live and not die when they approach the most holy thing. Aaron and his sons shall go in and appoint each of them to his service and his task, but they shall not go in to watch while the holy thing are being covered, lest they die. Skulle du vilja jobba där? Om de gjorde fel så dog de. Ganska pressad situation. Och också just det här, bara de såg, om de såg det heliga, så skulle de dö. Så dog de. Om vi läser Hebreerbrevet nu, vad som gäller. Hebreerbrevet 4. Seeing then that we have a great high priest, Yahusha, Jesus, that is passed into the heavens, Yahusha, the son of Elohim. Let us hold fast our profession, for we have not an high priest which cannot be touched with the feelings of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in times of need. Och vi har ju varit inne på det här, förlåtet rämnade, så då såg man ju rakt in i det allra heligaste. Och nu kan vi komma boldly inför tronen. För kunde ju bara en överstepräst, få utvalda överstepräster komma. Inte ens de som jobbade närmast kunde få se. Så nu har vi en annan situation. Verkligen. Och fundera på det. Tänk, alltså vilken fördel vi har. Verkligen.
Then Yahweh spoke to Moses, saying, Also take a census of the sons of Gershon, by their father's house, by their families, from 30 years old and above, even to 50 years old. You shall number them. All who enters to perform the service, to do the work in the tabernacle of meeting, this is the service of the families of the Gershonites, in serving and carrying. Jag kan stanna där. Tänk. Här skulle man bara vara mellan 30 år och 50 år. Så skulle man jobba. Och under 30 år skulle man vara krigförande. Efter det, nu skulle kanske inte leviterna vara det. Och sen gick de i pension vid 50 års ålder. Det kanske är en ny standard. Våra samhälle vill inte ha det. Den här åldern ökar ju bara. Vi ska bara jobba hur länge som helst. Är det någon som vill, nu det kanske inte är så här, att alla ska sluta här. Det här kanske inte är faderns stadga, förstår du. Men det är ingen som, man vill ju gärna gå i pension tidigt, tror jag många vill. Kan man inte lyfta såna här saker då? Kan vi inte komma tillbaka till det här? Nu ska vi inte hålla på med nu ska vi inte bygga det här igen, men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Man ser ofta bara dåliga saker med faderns. Den kristne ser bara dåliga saker, kan jag tycka, med faderns vägar. Nej, men det är bördor bara, det är allt är dåligt liksom. Vi har blivit fria från det här nu. Genom korset. Vilket jag tror är man har lärt sig lögner och felaktigheter, tror jag. They shall carry the curtains of the tabernacle and the tabernacle of meeting with its the covering of badger skins that is on it, the screen for the door of the tabernacle of meeting, the screen for the door of the gate of the court, the hanging of the court which are around the tabernacle and altar, and their court, and all furnishing for their service, and all that is made for these things, so shall they serve. Aaron and his sons shall assign all the service of the sons of Gershonites, all their tasks and all their services, and you shall appoint to them all their tasks as their duty. This is the service of the families of the sons of Gershon in the tabernacle of meeting, and their duties shall be under the authority of Ithamar, the son of Aaron, the priest. As for the sons of Merari, you shall number them by their families and by their father's house, from 30 years old and above, even to 50 years old, you shall number them. Everyone who enters the service to do the work of the tabernacle of meeting, and this is what they must carry as all their service for the tabernacle of meeting. The boards of the tabernacle, its bars, its pillars, its sockets, and the pillars around the court with their sockets, pegs, and cords, with all their furnishing and all their services. And you shall assign to each man by name the item he must carry. This is the service of the families of the sons of Merari, as all the services of the tabernacle of meeting, under the authority of Ithamar, the son of Aaron the priest. And Moses and Aaron and the leaders of the congregation numbered the sons of the Kohathites by their families and by their father's house, from 30 years old and above, even to 50 years old. Everyone who entered the service for work in the tabernacle of meeting, and those who were numbered by their families were 2,750. These were the ones who were numbered of the families of the Kohathites. All who might serve in the tabernacle of meeting, whom Moses and Aaron numbered according to the commandment of Yahweh by the hand of Moses. And those who were numbered of the sons of Gershon by their families. Vi hoppar lite.
Gershon were 2,630. Those of the families of the sons of Merari who were numbered, 3,200. All who were numbered of the Levites, who Moses and Aaron and the leaders of Israel numbered, by their families and by their father's house, from 30 years old and above, even to 50 years old, everyone who came to do the work of service and the work of bearing burden in the tabernacle of meeting. Those who were numbered were 8,580. Så de som gjorde service i tabernaklet, the work of service and the work of bearing burdens. Det är lite intressant. Det kanske är, men de skulle ju bära stolpar och allt möjligt, men man bära bördor. Det gjorde ju prästerna med. Människornas, folkets bördor och så vidare. Så de skulle ju ta hand om allt offrande. Hur många var de då? 8,580. According to the commandment of Yahweh, they were numbered by the hand of Moses, each according to his service and according to his task. Thus were they numbered by him, as Yahweh commanded Moses. Ja, det var allt vi skulle läsa idag. Vi läste lite mer till och med. Vi läste hela kapitel 4. Men det gör inget. Vi skulle sluta vid vers 20 egentligen, men det går bra. Så till nästa vecka då fortsätter vi från kapitel 5 istället. Som sagt, det var allt för idag. Jag hoppas ni har fått med er någonting just med struktur och ordning, och inte ha oordning, disorder, för då har man inte peace, shalom. Det är en del av Fadern. Han är inte en gud av confusion, som det står. Raka, tydliga vägar egentligen. Så ja, intressant kapitel ändå. Det finns många tankar. Jag skulle kunna sitta och prata länge. Men just det här i Vildmarken. Han ska föra tillbaka sitt folk och leda dem igen genom Vildmarken. Är det en händelse som kommer ske fysiskt, eller sker den nu? Kan man ju fundera över. Och just att prästerna hade ett annat typ av arbete. De var färre. Vi ser också folket var 600 000 krigförda män. Krigsförande män kanske man säger. Vi har kikat också lite på 144 000. Det är visserligen från alla stammar, men ett mindre antal. Ja, det finns intressanta tankar där. Och som alltid, ta det till Fadern. Be, fasta, be. Sök hans vägar. Jag hoppas att han vill öppna upp fler ögon för hans väg. Ja.
Jag tror vi stannar där, så ses vi nästa vecka. Shalom.